Tjena Lili, ska du med oss på en cykel? Nej du, tyvärr. Jag måste förbereda inför nästa möte. Men du är min kompis va? Sven Ripa är min kompis. Förresten har inte du några kompisar. Du är en ensam och tragisk människa som plågar alla andra med din närvaro. Fy! Vad fan säger du? Vad säger jag? Jag bara skojade. Jag kan slå hur många cyklar du vill. Slå! Slå!